Är en båt? Hej! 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 Välkommen till en ny, härlig, exciting vlogg. Eller den kanske inte blir så super exciting idag. Ni får avgöra sen. Men det händer inte så mycket i den här vloggen. Vi har super mycket att göra för att vi ska snart ut och resa. Så att allting håller på att göra, alla förberedelser, allting. Men ni får faktiskt inte veta än vart vi ska. Men säkert allting är under process. Säkert nästa vecka. Absolut. Vad har vi fått här då, Aurora? Är det en stol? Om du kommer till sidan här så ser tittarna. Ska mamma kanske öppna den här? Det är faktiskt hon. Från So Kind. So Kind. Och det här är... Det här är body lotion när man är gravid. Det här är nipple balm. Det är väl mer efter förlossningen. Det här är... Ska vi se här. Stretch mark balm. För bristningar. Och sen finns det också såna här fyra packen med såna här masker. Så vi ska visa dem hur de fungerar. Så man fäller ut dem som en typ som en ansiktsmask fast för magen. Jajamän, det blir lite magspa kan man säga. Det är väl kul, Aurora. Ska vi pyssla på mammas mage? Ja. Ska du också vara med och pyssla? Ja. Vad ska du pyssla? Jag börjar med den här. Är det den för stretchmarks? Men mamma har ju inga sådana. Det här var stretchmarks. Det här var den andra lotionen. Okej, men då kör vi. Det här är för tuttarna. Aurora, vilken vill du ha? Det här är stretchmark barn och det där var body lotion. Den. Den där stretchmark. Mamma har ju ingen stretchmark, men det är ändå bra, eller hur? Förebyggande. Då lägger jag mig här då, med andra ord. Mamma lägger sig där, så ska vi stoppa på lite... Jag vill berätta! Så nu. Så. Sen måste man öppna det här. Öppna det här locket. Inte bara ta in. Så. Kolla. Vad fina de här krämerna. Kolla. Ska vi ta lite på sked? Och sen kan du smörja på magen. Sätter vi på lite härlig musik åt tittarna. Sådär. Går vi hälla nu till magen? Vad säger du då? Den här magmasken, det blir ganska kul, eller hur Aurora? Ja. Har du sett? Jag har kniat den på mammas mage. Ja, har du visat? Jag vill glida på den här. Öppna en riktigt kletig sak här i. Så här ser den ut, lite som en våtservett. Du kan kolla på den här eller om du ser om du hittar något härligt där i. Den vecklar man ut så här. Ja. Ska vi veckla ut den här? Sådär. Jag ska bara lägga på den sen så kan du hjälpa till att massera på den sen här då. Gott nu. Lite kallare. Förra gången vi körde den här så var det väldigt mycket aktivitet i magen. Då sov hon ganska bra. Jag sover. Det var så mycket liv i luckan nu. Känns det? Magmasken. Det känns bra. Det känns skönt. Ska man bara ligga och vila här? Kul med det här ljuset. Du ser extremt röd ut. Alltså knallröd. Okay. Det är helt sjukt. När får jag och min mage spa-behandling då, Aurora? Ska vi upp med magen? Var det här skulle ha magbehandling? Där ska du få barn då? Om 2 månader? Okej. Okay. Då ska vi först ta den här lilla mjukgörande lotion på magen. Blir det korrekt? Är det en kille eller en tjej? Oj, nu rör sig jättemycket i magen. Ja. Ska vi stoppa en liten... Ser ni? Så. Ska vi smörja in på magen. Hur många får en kille eller en tjej? Är det en pojke eller flicka? En pojke. En kisspinne då? Mm.
Har mamma i magen då? En flicka har mamma i magen och du har en pojke. Oj, vad den sparkar! De står härifrån. Ja, men tog jag härifrån. Vad har vi byggt för någonting här, Aurora? Jaha! Nu kommer du! Vad är det för något? Är det en båt? Är det en båt? Mm. Vad fin! Oj! Mm. Och med golv i båten. Och sen kan man gå upp på övervåningen där också med stegen. Kan man titta ut där om man ser några pirater. Upp i masten! Ja! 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 Upp. Ja! Jag ser där uppe! Ja, upp i masten. Gå och titta om du hittar någon sjörövare. Ja! Hoppa, hoppa! Gör det! Det är min vattenhoppbåt! Wow! Jag hittar på jord här! Ser du någon sjörövare där ute på havet? Här under! Är de där under? I vattnet? Sjörövarna? Ja! Hoppa ner i båten! Ja! Det här är så där sjukt kul som man gjorde själv när man var liten i alla fall. Jag älskade att bygga kojer av typ... Ja, men man blir som barn på nytt av madrasser och filter och täcken och kuddar och allt. Så det är superkul, eller hur är det då? Får jag komma in? Ja! Kom in! Kom in i båten! Har vi några böcker i båten då? Ja, hej! Ska vi läsa någon bok i båten? Ja, så länge vi är det. Ja, men... Jag vill filma! Filma du? Vad är det för något? Vad är det för något, gumman? Det här. Är det en båt? Ja. Är det Pippis sjöreva båt? Ja. Vi lånar den. Ja. Aurora håller. Aurora kameran. Ja. Jag ser den här i mitten. Då får mamma lägga dig i båten. I båten? Vilken bok vill du läsa av de här då? Den. Vilken blir det då? Mumintrollet på skogsäventyr. Ska vi sätta oss och läsa det? Var är ratten? Ratten, ja. Den håller ju du i. Du styr ju nu. Nej, jag styr inte. Nej, kanske där framme. Ja. Minns du en sjöman för länge, länge sedan? Minns du hans namn var? Vi har en så här riktigt tömmer kylskåpet middag idag, så vi blir kikärtor, sista osten, tofun, lite svarvad gurka och lite linser. Sen vi bara dadlar kvar och lite lök sen när vi har använt upp allt. Och sen här har vi gjort då med så tomat, krossfäder kvar och lök och kryddor och Tobias gjort med paprika och sånt, en god sås. Sen har vi ris och sen här i ugnen har vi det sista vi hade... Sötpotatis och sen rödkål också. Och en citron som vi grillar där också. Det blir så här, allt vi har tömmer kylskåpet middag idag. Som ni ser så, jag vet inte om ni ser, men det är riktigt dimmigt här. Nu alltså, ni kollar ut, jag vet inte om ni ser på havet här. Men tydligen så ska det komma imorgon en sån här sandstorm i så här röd sand från Sahara då, och driva in så att det blir täckt med sand över hela, ja, altanerna över hela Torrevieja egentligen. Så att vi skulle ta in tvätten och sånt sen och kanske täcka på bordet och så. Men innan vi avslutar den här ganska korta vloggen nu idag, så var det dags för? Jag har visat ett paket som har kommit. Men vi fick ju också de här gravidsvarsen, de där grejerna, som krämerna. Vi har fått ett annat paket också. Ja. Nu är det jag och Aurora som filmar här och vi måste ju fråga hur det känns nu vecka 29. Du har märkt någon skillnad eller 29, någonting? 29, 28. Är det 28? Nej, men 28 var det förra veckan. Ja, 28 kanske var. Ja, jag är helt borta nu. Kanske 29 då. Ja, 29 tror jag att det är. Nej, ja. Förra veckan var 27. Nej. Jag har gjort 28, 27 och 28. Ja, då är det 29 nu. Du är helt borta i...
borta i dagar. Men ja, det är väl inte... Alltså det är ju så svårt definierat, det händer ju inte så jättemycket. Men nu går man väl in i tetramestern. Och man känner ju att jag hade nyss nu varit ute också. Alltså magen blev helt hård, så det blir så sammandragningar. Men nej, annars tycker jag inte. Man sover väl lite, alltså... Det blir sängen vi har här tycker jag inte är den bästa. För det är skönt att vi ska åka vidare snart. För att jag sover inte dåligt. Men jag sover inte... Det, ibland när man ligger liksom på vänster sida liksom, så känner man bara... Åh. För det är man meningen när man är gravid. Jätteviktigt att man ligger just på vänster sida och sover. Just för att det minskar risken att du får halsbränna. Och att syretillförseln... lättare för barnet och allt sånt, blodtillförseln och sånt. Så därför ska man ligga på vänster sida och sova. Och helst, ja. Så, men annars, vad tycker du Tobias? Det har väl inte varit någon annan skillnad? Ja, jag tycker, du har ju sagt att du har klagat mer också för att du har fått sendrag och sånt där. Men jag har inte den här veckan. Jo, du sa ju det, jag skriver och ser dig. Du har ju fått, jag tror det var 2 dagar tror jag du har sagt. Och sen så, ja men jag vet inte, du, magen växer hela tiden så det märker man inte jättemycket själv kanske, men ja. Ja men du kan gå in, vi ska visa vad vi har fått för grejer, men om du vill får du gå in istället. Jag tycker också det är svårt när det just är corona och sånt, det finns inte så mycket man kan göra. Nej. Alltså det är inte så att jag kan gå på någon gravid yoga eller göra något speciella. Jag försöker stretcha och sånt där och göra lite gravidövningar, yogaövningar, men det är liksom inget, det finns ju inget man kan göra. Speciellt som är alltså gravidanpassat här. Det finns inte gravidmassage kan gå på. Det finns ju liksom inget. Alla restauranger alltid är stängda så det blir ju väldigt. Är det som den här helgen också tråkigt väder så blir det liksom. Vi pratade om det förut. Det finns inte så mycket att göra för det är ju stränderna man går till. Det är kallt på stränderna så är det inte så mycket att göra. Och alla lekparker är stängda alltså. Men nu går vi vidare. Nu öppnar vi paketet. Okej, då öppnar vi paketet. Och det här är från Finland. Lola och Lycke. Det här är sån här du sätter över om du får, alltså det är lätt att du får mjölkstockning om du blåser. Det behöver inte ens vara så den är kallt. Det här är i, jag tror det är ull va? Antibakteriell i wool, ja, merino ull. Som du kan ha liksom över brösten liksom. Filmen här. Som en liten extra tröja över brösten. Så det kan vara smidigt att ha. Även senare också när man tänker amma väldigt länge. Och sen här är efter graviditeten för core, muskulaturen, alltså att man ska liksom, det hjälper till att liksom att moderkakan, eller vad säger jag, moderkakan, livmodern, drar ihop sig igen. Ja, också om du gör typ kejsarsnitt också som ser att det är väldigt bra och sånt. Vi skulle kunna länka alla de här produkterna ner, den var i beskrivningen. Och sen är den grejen man får använda nu. Det är ju gravidbälte. Jag testade den faktiskt och den känns jättefan på. Det är väldigt bra stöd underifrån. Och bra för ryggen också. Och innehåller också en liten cold and hot pack. Som man kan också sätta på för att få lite extra om man har ont. Och även är det också samma märke. Här då? Mamma har... Lola-lycke. Nursing tea. Uplifting. Och sen är det pregnancy tea. Så den här kommer att drickas först. Den här är när man ammar. Och den här kommer väl Tobias mest dricka för att man blir lite piggare av den. Ja, då det kanske också. Så man blir lite piggare. Vilken? Den ja, energy. Uplifting. Och alla de här ekologiska tier. Och de här är väldigt bra kvalitet. Så det är väldigt kul. Mm, härligt. Gillar du te, Aurora? Ja. Vad gillar du för te? Hallon. Hallon gillar du? Ja, hallon är gott. Mm. Är det samma med kombucha? Du gillar hallon, ja. Kombucha? Är det så? Ja. Ser du någonting där ute då i havet? Ser du, kommer det någon där ute? Haddefattarna. Vilka? Haddefattarna. Kommer de där? Ja. Med vad då? Med en båt. Små båtar har de det där ute. Ska vi ta avsluta vloggen då? Vad tror du om det? Ingen dagens fråga, men nej. Vi ska nästa vecka ha en Q&A. Vänta. Ja. Så vi har ingen dagens fråga idag, men nästa vecka ska vi ha en Q&A med era frågor. Det har varit mycket gravidfrågor och sånt, så vi ska ta upp alla. Så har ni någon fråga, snälla kommentera nedanför de frågorna ni har. Så kommer vi ta svara på dem nästa vlogg. Mm.
Jep, dags att avsluta. Dags att avsluta vloggen. Och Aurora, ska de ge tummen upp? Upp i himlen. Upp i himlen, varför då? Titta vad roligt. Roligt. Absolut. Så vi ses. Kommentera, ha det bra. Ja, vi ses. Hej då. Hej då.